jag har inga pengar. Och handelsträdgården kan jag inte sälja. För den står på min fru Rosa. Ska vi spela svälta väg? Nej, nej. Ist ett mycket bättre förslag, Anne. Ja, visst. Om du en liten med tjänsten vill göra, då skulden avskriver. Jo, han är sjuk, säger fröken. Han är sjuk på, det är smittat. Men jag skulle bara meddela att ni hade kommit. Ja, jag är här nu. Tack så mycket. Ja, men du har väl i väskan. Det såg nästan kärleksfullt ut för att han höll honom i sina armar så här. Men sa att det smittade. Hans hora för stora och hans mössa för stor. Hans byxor för smala och hans rock är för lång. I hjärtat någonting glatt. Men om vi kärlek i blind och vi vandrar. Men var är Rävfällan? Och inga löven han heller. Vad?